Det är dels ett gäng huvuden som är fastsatta i marken som är utspridda över ett område som är ganska stort och huvudena är ganska små, så att man får gå runt och upptäcka dem efterhand. Jag tror i första anblicken så ser man dem inte alls. Och sen finns det en lite som ett stenröse gjort av huvuden som är brons som är en bit bort. Och sen finns det en stående bronsskulptur som är en flicka som går på sina rötter. Hon både sitter fast och går, så att säga. Hon är buren av sina rötter, men hon sitter också fast i dem. Jo, det är klart att jag har en uppfattning om vilka de här personerna är. Fast inte super, inte jätteuttalat allihopa. Vissa är tydligare för mig än andra. Och vissa har liksom tydligare liksom riktning än andra. Vissa är ju liksom bara någonting som har kommit till mig av en ganska så här spontant, och andra är liksom genomarbetade under flera liksom flera varv, flera versioner. Jag brukar tänka att jag vill inte ha så mycket inspiration från naturen, men ändå får jag det. Det är liksom ofrånkomligt eftersom det är där jag rör mig med mina hundar och så till vardags. Miljön lyfter fram verken och verken lyfter fram miljön. Det är väldigt så här intressant växelspel, tycker jag. Och jag gillar inte vita kuben. Så jag föredrar alltid att göra saker, eller göra om vita kuben till någonting, en annan typ av miljö liksom. Just i skogen tror jag att den upplevs mer lekfullt. Att man kan liksom röra sig runt den på ett annat vis än in i ett galleri. Därför att man är liksom in i ett galleri eller ett museum, då har man ju speciella rörelsemönster på något sätt. Man kan liksom inte sätta sig bredvid den eller klättra över den eller sådär, hoppa runt den. Det kan man göra med någonting som är utomhus. Man är mer fri tillsammans med verket. Man får liksom ett kanske mer okonstlat förhållningssätt till det, kanske, i bästa fall.